Rädslans liberalism tillför någonting till den klassiskt liberala skolan genom att både utgå från att människan är ett flockdjur och en individ. Och därför så behöver vi en fungerande rättsstat och konstitutionell maktdelning för att förhindra majoriteten från att förtrycka minoriteten. Alla borde läsa Judith Clark. Men framförallt så borde de som är intresserade av hur makt fungerar i praktiken läsa Judith Clark. Det finns en hårdkokthet i hennes teorier som skiljer sig ganska mycket från den lyckoliberalism som har varit dominerande tidigare. Och som jag tror att vi har kanske större nytta av idag än vad vi har haft de senaste 50 åren. Hon tycker att vi ska sätta grymheten främst när vi formulerar ett samhällssystem. Jag tror att hon just nu tillför någonting väldigt viktigt i en tid när auktoritär populism och starka ledare är tillbaka på modet. Hon vänder sig både mot de som tror att en stark stat kan skapa gemenskap och de som tror att en stark stat kommer att förhindra människor naturligen från att vara grymma mot varandra. Men hon vänder sig också mot de mer kanske anarkistiska teoretiker som hävdar att bara för att man är fri så kommer människan bli lycklig och fullödig.